4-3 är helt jävla sjuk i huvudet. Alltså, jag testade 4-3 Falks nya och den är hur sjukt bra som helst. Hur jävla bra som helst. Men senare tänkte jag, jag kan inte spela Ronaldo. Ja, just det, jag glömde berätta. Jag hade Ronaldo. För jag tänkte, jag kan inte spela Ronaldo som, för jag hade vanliga Ronaldo. Jag kan inte spela Ronaldo som vänster ytter, för det är slöseri på Ronaldo. Så jag sålde han och byggde en jäkla massa lag. Så det blir nog ett lagmaraton. Och vi kommer gå från botten, som kostar jättelite, till saker som kostar över 1 miljon squads. Så första squaden här idag kommer vara den här. Secret squad, det här är seriöst. Alltså, Peter Check är sjukt bra. Jag skulle nog föredra Howard, Tim Howard, för honom. Men jag har ju han där för kemi. Men annars är Peter Check faktiskt rätt bra. Zuma är min favoritspelare av de i backlinjen. För han är sjukt snabb, sjukt stark, bra defending och bra physical stats. Kanske är ni snabbare än de flesta anfallsspelarna. Det är också väldigt, väldigt bra. Moreno är faktiskt en väldigt bra vänsterback. De flesta som har spelat spelet vet att han är väldigt bra vänsterback. Och väldigt bra skott till och med. Om man går till den bästa non-rare högerbacken överallt så är det Rafinha. Både med Xabi Alonso är fett bra defensivt. Och Ramsey är också sjukt bra defensivt. Welbeck är väldigt, väldigt bra som, alltså han spelar nästan anfallare med Sturridge. Så det blir nästan som en 4-2-2-1-1-1. Nej, jag vet inte. Men i alla fall, Welbeck är jävligt bra. Inte gjort så många mål, men assisterar rätt bra. Hur många assist har han? 2 stycken i 4 matcher, så det är bra. Vänster ytter har vi Chirole. Han har dock spelat 8 matcher och 3 mål. Han är mer som en spring på kanten och slår in den spelare. Och sen så har vi Shaqiri, kolla på det målet. 8 matcher, 12 mål. Helt sjukt. Och så har vi the man in the team. The man in himself. 34 500 köpte han för. Kanske lite overpriced, men... Japp. Forza Skrimus hjälper till väldigt mycket. Han är väldigt bra högerfot, även om han är vänsterfotad. Även om han har 2-star weak foot. Väldigt... hyfsade dribblingar och han har inte gjort så många mål. Det är värsta Kidi som har klivit in och gjort de flesta målen. Så jag kommer nog spela kanske match här. Jag hinner inte det, jag måste åka till skolan nu. Sorry för det, men bidra laget seriöst. Nu såg ju målrekorden på de flesta spelarna och de är helt sjuka nästan. Joakim Löw behövs för att det ska bli full kemi dock. Eftersom jag har han där på CDM. Men nu när han har spelat 10 matcher så kommer han få 10 chemistry, men de flesta här har spelat 8 matcher. Men i alla fall, det var videon. Jag hoppas ni gillar det. Tryck ner så gillar på knappen. Och prenumerera så ska ni se imorgons kommentarskådbilder. Vi får se. Vi ses nästa gång. Vi ses.